når sommerdagen ligger utover landet. Og du og jeg har funnet oss ei strand, og fire kalde pils ligger ned i vannet. Og vi er brun og fin, og hand i hand. Vi har pratet om ei bok vi liker, og alt er bra, og ikke til å tro. Ingen er så god som du, da. Ingen er så god som du. Og når høsten finnes og hverdagslivet venter, og fuglene tar til vett og flyg mot sør, og vi får slit med regninga på renta, og meninga forsvinner i det vi gjør. Når vi må over mange en liten avgrunn, og ofte på ei falleferdig bru. Ingen er så god som du, da. Ingen er så god som du. Planterat heller du? Äkta fisk. Ja. Lite större ska vi bli av. Ja. Du är det bästa som har hänt och det käraste jag har. Ingen kan ta från oss det vi har. Det är väl lika med den här stackaren. Det var väl en kompis där som de var tillsammans. Ja. De där kan man nästan. I värsta fall kan man äta dem. Men, men nej, vi skiter det. Det var allt för lite. Ska du ha dem i frysen? Nej. Ska bestå. Men om det skulle blåsa kallt, om jag letar överallt, ingen är så god som du. Du är det vackraste som finns. Men om det skulle blåsa kallt, om jag aldrig fick fortalt att ingen är så god. Jag längtar efter varmen din igen. Var så fint att vara samman. Du smilte då du drog, men dina
øyne som er mer enn du forstår. Det finnes håp i alt du tenker, det finnes håp i alt du gjør. I mitt liv er du et lys. Skal vi nøye? Ja, det kan du bare. Om du skulle blåse kaldt, om jeg leter overalt, ingen er så god som du. Du er det vakreste som finnes. Er du redd? Er du redd? Nei, det kjennes bra. Du, vet du hva? Jeg tror jeg skal hoppe ut her, ja. Igjen där vi var nu. Det här? Jag kan efter kort på framsidan. Nej, det var nog med bu i alla fall. Men det här heter ju... Det här heter Lysebotten. Ska du köra? Har du... sex kilometer är det brant och kurvigt. Titta, 10% low gear. Det går fint det. Ja, det går fint det, men nu möter inga cyklister än, eller kom en nyss här upp för. Gjorde det? Ser klart här. Flåsa ganska rejält. Det är ju rena Tour de France. Men så här cyklar de i Tour de France. Ja. Och så står det idioter på sidan och skriker och härjar. Här är det idioter som åker på vägen istället. Ja. Möter de i kurvorna här. Ja, det vill till liksom ha rejäla bromsar så här. Ja, tänk att komma här med en buss och så sluta bromsa dem ner. Jag har liksom 50 personer i bussen. Kul är det? Om jag blundar nu kan du titta i kameran. Tack! Det håller jag i med. Ja, jag ska ta en lugn. Köp tvåan ner. Tänk de som byggde den här vägen då? Ja. Asfaltera till och med den. Ja. Ja, det gjorde de inte på en gång, va? Nej, så är inte då. Nej, men det, du går fort ner över ändå liksom. Man tror att det är jävligt långt, men det är inte det. Åh, nu släppte allt i öronen. Gud vad skönt. Och vad jag hör bra. Ja. Det var alldeles doft. Café. Camping, resort. Här finns det allt, här finns utom bensin. Ja. Ja, men skumt att det finns något bensin. Ser om det ligger några färger inne då? Jag vet inte om de går eller bara. Jag tror det går en skumt. Som varje dag. Hej på det. Hej på det. Kul. Jag är på Lysefjorden. Den lysa fjorden. Många trappsteg var det? Jag hann inte räkna, jag tappade bort mig när jag kom på 200.
Gick det ingen bra? Nej, det gick ingen bra. Hur så? Stay on my way.